Ja, välkomna till Expressens tårtkalas. Som ni kanske minns, för 2 år sedan så föddes lilla prinsessan Estelle. Och då gjordes det faktiskt en Estelle-bakelse i prins Daniels hemort Ockelbo. Jag var där och testade Estelle-bakelsen. Den var god, kanske lite för söt. Häromdagen så träffade jag riksmarskalken Svante Lindqvist, den högste hönset i hovet näst efter kungen. Och vi pratade om Estelle-bakelsen och hur blir det i framtiden. Jo, vi kanske ska göra en Leonor-tårta, tyckte riksmarskalken. Och det är precis vad vi har gjort nu. Vi befinner oss hos kocken och konditorn Kalle Elving som driver Elving och Company i Stockholm. Nu har du gjort en Leonor-tårta. Vad består den av? Jajamensan. Ja, den består av en sockerkaksbotten. Sen är det lite hallonmos i mitten och sen är det vit chokladmos runt omkring. Och så är det lite vit choklad för dekoration. Du fick idén under natten har jag förstått. Ja, jag låg i vaken hela natten för att få fram den här. Men jag tror att vi har lyckats nu. Tror du att prinsessa Madeleine och hennes man Chris O'Neill kommer att gilla den här tårtan? De kommer definitivt att gilla den. Madeleine kan ju få receptet lite senare också så hon kanske kan baka en egen. Självklart. Ja, då ska vi gå ut och se vad svenska folket tycker om den här tårtan. Så häng med! Ja, nu har vi raskt förflyttat oss från Elvings storkök i Solna till slottet. Nu står vi faktiskt utanför inre borggården. Precis här berättades det igår att lilla prinsessan skulle heta Leonor. Och som ni ser så har jag nu med mig en Leonor-tårta från Elving. Och här har vi en familj. Ska vi höra, är ni sugna på tårta? Ja! Och vad heter du? Sara. Kerstin. Petson. Lisa. Och Anna. Anna. Då ska vi köra en liten tårta här. Ta varsin tallrik. Varsågoda. Vad säger du? Gillar du tårtan? Den var jättegod. Jag menar det. Den var supergod. Vad säger du då? Den var jättegod. Det låter som du är lite osäker. Nej, men jag tycker det är jättegod. Vad säger du då? God. Och mormor tycker också det förstås. Mycket god, mycket god. Så det är en tårta för Leonor, prinsessa Leonor? Ja. Mm. Ja, vi ska höra om det finns några fler som vill ha tårta. Nu befinner vi oss inne i vaktchefens allra heligaste. Är det inte så? Jo, det här är av tradition vaktchefslokalen. Mycket anrik lokal för övrigt. Brukar ni äta tårta här i vanliga fall? Ja, det är tradition att vid högvaktsavlösningar så bjuder man på tårta till den pågående vakten. Så att det äts en hel del tårta här. Men du har aldrig ätit Leonor-tårta, det kan jag slå vad om. Det har jag definitivt inte gjort, utan det blir en premiär. Jag ser på dig att du ser ganska sugen ut. Ja, inte bara sugen, det är ett högtidligt tillfälle att fira. Okej, då låter vi killarna fira med lite tårta. Varsågoda, hugg i! Delikat. Var det god? Absolut. Mm. Grädde, hallon, vit choklad. Ja, väldigt god faktiskt. Mm. Det här var bra. Så att Leonor-tårtan får alltså godkänt? Ja, den här slår den vanliga prinsesstårtan med hästlängder, vågar jag påstå. Då hurrar vi för prinsessan Leonor. Hon lever! Hipp hipp! Hurra! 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 Hurra!